Releasen i ett närspelslag och releasen i ett fullt slag är två väldigt olika saker. Vi behöver förstå den skillnaden och träna på den skillnaden. Med hjälp av Hackmotion ska vi fördjupa oss i det här idag. Vi kör igång med en gång. Hej, Mike Persson här och välkommen tillbaka till mspgolf.se. Idag vill jag fördjupa mig i någonting som är ganska komplext men en viktig del för dig som golfare att förstå när det gäller våra närspelslag. Innan vi kommer dit skulle jag bara vilja be dig om en tjänst. För att hjälpa mig att nå fler golfare där ute med mspgolf.se och fortsätta utveckla mspgolf.se skulle betyda väldigt mycket om du vill prenumerera på YouTube-kanalen. Varför inte gilla videon och lämna en kommentar här under. Det hjälper mig väldigt, väldigt mycket och jag skulle vara väldigt tacksam. Med det sagt, låt oss prata lite grann om de här närspelslagen. Jag står här just nu med Hackmotion på handen, vilket gör att vi kan se lite grann vad jag gör med min främre handled. Jag står här just nu på ett slag som är ungefär 25 meter långt. Ett vanligt slag för väldigt många golfare där ute. Och jag har min mest loftade klubba i handen, vilket också är väldigt vanligt för många golfare där ute. Men det problemet jag ofta får se här hos klubbgolfare är att det blir någon sorts skillnad mellan ett närspelslag och ett fullt slag i vår release. Och precis som det skiljer sig i när jag drar bak min klubba så kommer det vara samma sak i hur jag kommer ner och träffar bollen och hur jag releasar klubban när det gäller närspelslag. För här är jag ju inte ute för att maximera farten, kompressionen i bollen, att slå en torv och sådana här saker. Utan jag är ute efter att introducera klubbans bounce till marken, hjälpa mig att komma under bollen, hjälpa mig att kontrollera hela slaget. Det är vad som är mitt mål. Och då skiljer det sig väldigt mycket mot slaget när jag försöker maximera längd och riktning och så vidare. Det vanliga jag får se är spelare som ställer sig här. De börjar få kontroll på bladet på vägen bak. De har koll på att vi vill ha den där extensionen i den främre handen. Och så kommer de ner mot träffen. Och här blir en jättestor release. Precis som vid ett fullt slag. Och om jag slår ett sånt slag för oss kan ni se att det blir en bollflykt. Som inte riktigt går upp. Och det kan kännas som att men det där är en bra träff. Det där är bra kontakt. Problemet bara är ju att vi tar bort väldigt mycket av loften i klubban. Vi har satt mycket mer fart framåt så vi kommer minimera spin och vi kommer ha mycket fart framåt. Vilket innebär att även om jag står här med en väldigt loftad klubba kommer bollen fortfarande sticka iväg en hel del och skapa svårigheter för mig att kontrollera det här slaget. Tittar vi dessutom i datan här nere så kan vi se hur jag egentligen har skapat ett slag där jag i min impact-position har gått ifrån att ha en hel del, vi kallar extension, och genom träffen börjar releasa klubban, så nästan kommer in i en flexion, eller i alla fall börjar rotera klubban en hel del, vilket innebär att jag tar bort en hel del loft. Vi ser ungefär en 20-gradig skillnad ifrån toppen av min, om vi kallar den baksving, eller toppen av min rörelse tills jag träffar bollen. Och du ser vad som händer med bollflykten. Den blir låg, den rullar ut en hel del. Där har vi den klassiska releasen att gå ifrån det här läget där jag verkligen försöker trycka ner bollen, rotera händerna igenom och allt vad som nu händer. Men i ett standardslag, i ett närspelslag, vill jag ju faktiskt ha handlederna någorlunda stilla eftersom jag vill bibehålla kontrollen på loften. Så om jag slår ett slag precis som jag vill göra i det här läget, genom att bibehålla den här extensionen genom hela slaget. På så vis kan jag ju hjälpa till att hålla kontroll på loften och också bibehålla loften hela vägen bak, hela vägen fram. Och det du kan se är att jag inte alls lika mycket skillnad i vad den där handleden gör hela vägen igenom. Ja visst, det blir en viss förändring. Jag kommer inte ha exakt samma eftersom hela armarna och hela paketet rör sig. Men det händer inte alls lika mycket. Så vad jag är ute efter är att det ska hända så lite som möjligt genom händerna, genom armarna för att på så vis också kunna skapa en stabilitet i vad som händer med klubban. Och känslan jag vill att du ska arbeta på för att uppnå det här är ju trots allt att vi ska försöka slå slag där jag känner att handlederna ska vara så still som bara möjligt, armarna ska vara så still som bara möjligt, så vill jag se en rotation i kroppsrörelsen där releasen kommer snarare ifrån att jag hjälper till att röra kroppen och rör kroppen mer och mer aggressivt beroende på hur långt jag vill slå och därefter reagerar armarna och händerna på hur kroppen rör sig. Så känslan är verkligen inga armar händer. Det kan kännas väldigt stelt till en början, men det hjälper oss att kontrollera vad jag gör med det där bladet, vad jag gör med releasen av klubban och framförallt det hjälper oss med att skilja på release mellan ett fullt slag och ett närspelslag. Jag kan sen välja om jag skulle vilja göra vissa specialslag att lägga till olika sätt att releasa klubban. Men ett grundläggande pitchslag gör jag ut efter att bibehålla loften, bibehålla bouncen, bibehålla kontroll. Och då vill jag ha en känsla av att det är stelt,
stelt och det är kroppen som rör sig. Det är ingen hack motion för att kolla av det här. Hack motion gör det bara tydligare för mig just nu. Utan jag vill hålla handlederna stilla. Armarna stilla. För att ge dig så mycket kontroll som bara möjligt på det här slaget. En känsla som är viktig och kan helt förändra hur du slår dina wedgar runt greenerna och ge dig både höjd och kontroll i närspelet. Prova det. Jag hoppas du tycker om det jag gör här på mxbgolf.se och som sagt hoppas jag att du vill hjälpa mig att sprida mxbgolf.se till fler golfare där ute. Så länge för att tack så mycket för att du har tittat. Lycka till med träningen och kör hårt.